Det osar inte sex det här segmentet, gör det inte. Nu gör det. Nej, gör det. Hej, vi är Burger Dudes. Jag heter Celine. Marcus. Linus. Toby. Och vi ska testa pickles. Yes, och de vi ska testa är Garants egna, som är den enda av butikskedjornas egna varumärken. Vi har Felix burgargurka, som är sannolikt den som är enklast att hitta och finns i flest butiker. Vi har Krakus dill pickles, som finns i Hemköp vissa ICA-butiker, men det är viktigt att just den här dill pickles, för de andra varianter som inte alls funkar lika bra med burgare. Och det sista är Vlasic, det är faktiskt en importpickel från USA som vi har köpt från en importaffär. Och finns inte alltid att köpa, men det finns Heinz har en som heter Hamburger Dill Chips. Mm. Och sen Vlasic har några andra som heter Kosher Dill Pickles. Det är de man är ute efter. Mm. Och vi inte någon saltgurka eller smörgåsgurka här som vi inte tycker passar bra att börja helt enkelt. Utan det är dill pickles eller med dill smak som vi kommer testa. Precis. Smörgåsgurka smakar bara socker och saltgurkan smakar bara salt. Medan de här har en balans mellan smakerna. Mm. Intressant grej vi bara notera att de här två svenska produkterna, de är längdskivade, vilket är inte riktigt vad vi är ute efter. Nej. Vi gillar ju liksom när de är skivor som slantade helt enkelt. Mm. Vilket den polska Krakusen och amerikanska Vlasicen är. Liksom. Eller, det fixar vi själva. Mm. Men nu kör vi! Nu kör vi! Pickle time! Pickle, pickle. Pickle time! Pickle, pickle! Och då börjar vi med Garants hamburgergurka. Mm. Yeah. Som är längdskuren. Så vi får helt enkelt se. Den var ju lite söt skulle jag säga. Oj. Mm. Mm. Och inte särskilt dillig. Mm, som en sötma tar över, alltså den förstör ju syrligheten liksom, ja. Typ. Det är smörgåsgurka. Mm. Mm. Det gör det. Smörgåsgurka på längden. Mm. Jag kollade, det är 11% socker. 11 gram. Ja, per 100. Ja. Mm. Ja, precis. Så att, ja, det kändes. Mm. Mm. Ah, nej, jag lägger fast det också. Då får vi ju se, Felix kollade vi hade 14 gram socker. Så att, det känns ju inte lovande. Det borde ju gott här. Men vi testar. Ja. Ja, det blev ju ännu sötare då. Mm, fast den, ja. Mm. Men den hade lite mer annan smak också. Ja, den smakar ju mer av dill. Den här hade mer karaktär. Jag föredrar den här framför Garants, kan jag säga. Även om den var väldigt söt också, men den här var... Till och med inbillar jag om att den hade lite bättre textur. Hade lite mer crunch, lite bättre liksom. Men det är ju fortfarande mer leverpastejsmacka än hamburgare. Oh ja. När jag tänker så här. Mm. Då tar vi Krakus, den hade 5,5 tror jag. Ja. Runt 5%. Eller går 5. Neråt nu i alla fall. Ja, den är din påskurka. De brukar ju mycket mjölkserade liksom, pickles och gurkor. Och den har vi skivat själv, skulle jag säga. Ja, den här är deras dillpickel då. Mjuk dillsmak. Inte alls för söt. Nej. Men med lite för mjuka i konsistens. Ja, det helt faktiskt. Med, helt med. Den här har bättre konsistens, Felix, faktiskt. Men smakmässigt. Men vi pratade ju om det lite off-cam, att de amerikanska, vissa av dem kan innehålla något ämne som inte är godkänt i EU, som gör att de blir krispigare. Mm. Så det kan ju också vara därför vi inte riktigt får samma i Sverige. Mm. Ja, men det har varit ett problem när jag hittar just pickles. Vi får ganska många frågor från läsare och tittare. Vilken dillpickle ska jag ha? Ja, just nu har det varit ganska svårt att hitta ett bra svar. Så. Mm. Det är lite därför vi är här. Mm. Ska vi gå på importvlasiken? Mm. Mm. Big crunch. Ja, men ni ser, den har ju en helt annan färg också. Mm. Den är så här gurkmeje-aktig. Mm. Det är en helt annan smak. Verkligen. Det är ingen socker i den här. Nej, men den är lite salt, ska jag säga. Jag vet att Vlasic har en som heter... Där var mini dill pickles. De har en som heter, som är vanliga dill pickles, kosher dill pickles. Och så har de en som heter dill ovals. Och de är inte lika salta som just den här. Mm. Men...
För crunchen, bettet, är ju fantastiskt mycket bättre än, där, än de andra. Mm. Men den är lite... Jag har hittat vad jag tycker, vilken jag gillar bäst liksom. Ska jag säga det? Ja, kör. Krakus. Jag önskar att de hade lite mer crunch, men just som smak, i alla fall om man äter den rent så här, så är den min favorit. Ja. Den är len i smaken. Ja. Men jag kan hålla med, jag tror att man kanske får liksom parera med andra texturer i början. Mm. Kanske du har lite silverlöken och sånt. Tänkte jag säga det, kombinera det med lök så får du liksom där crunch, crunchet i bettet. För det är en god gurka. Ja. Kollar du priset också, en krakus, en enkilosburk kostar 28 spänn tror jag. Och jag betalade 95 för den där burken med plastik import visserligen, men det är ju mycket, mycket dyrare. Och det är ju inte så mycket den kostar om du skulle köpa den i USA. Nej, utan det är inte. Bara för att man vill få den import. Exakt, precis. Och det kan det vara värt om man köper en sån då och då, men just den här minipicken som inte... Ja, så är jag krampus också. Kul. Cool. Och de där går bort. Alltså. Mm. Ja. Till leverpastejsmackan, perfekt. Mm. Men till burgare, då är det någon av de där två. Absolut. Precis. Garant och Felix, hör av er om ni vill göra en bättre pickel. Så hjälper vi er. Eller någon annan som lyssnar som. Att, den här är bäst i test. Men testet borde vara större. Men nu tar vi våra favoriter. Yes. Från brödavsnittet, från ostavsnittet och picken. Och så bygger vi burgare. Den bästa burgaren. Och nu har vi smashat burgare. Kolla! Kolla! Det är våra favoritingredienser från testet. Det är krakus dill pickles, det är Martin's potato rolls och det är två ostar. Vi kunde inte bestämma oss för vilken vi ville mest. Vi tänkte vi kör lite av varje. Yep. Det är Icas single ost och sen är det Vädde gårdsmejeris ekologiska burgercheddar. Perfekt ju. Sen körde vi lite silverlök och några av oss tog lite setup ketchup på mayo. Klassisk cheeseburger. Klassisk cheeseburger. Nu är det dags att äta. Skål. Och dubbel också, såklart. Det är bra. Fy fan, gott det här. Där gjorde vi början back. Vem skriver recensionen? Det är en handsgrepp. Droppa lite precis som du ska göra. Ja. Nej, det här blev riktigt bra. Och det här med grejer man kan köpa i en vanlig butik, och det är det som är huvudsaken. Alla kan göra den här hemma, den här början. Och den är riktigt jäkla bra. Köttfärsen vi använder är också färdigmald i butik, liksom, så man behöver inte ens ha en köttfärd hemma. För man satsar på att försöka hitta så hög fetthalt som möjligt, brukar det bli bra. Och smasha riktigt ordentligt. Vad borde du göra om där? Ja. Vad har vi mer vi borde testa? Bra fråga. Vad säger ni? Har vi missat någon produkt? Eller är det någon helt annan kategori som ni vill att vi testar? Nu droppar det majonnäs där. Men i kommentarerna, skriv vad ni tycker, vad vi missat, vad vill ni se i framtiden helt enkelt. Och så får vi checka med bara. Ja, ihop. Ses vi nästa avsnitt. Ja. Ha så kul. Ha då. Ciao. Det gör ingenting. Den här luktar som alla mina närmsta vänner.